Ja, nu är jag på en andra camperresa denna sommar. Och även denna gång är det av till Norge. Och nu i Sodankylä, där Jesu och Kisiöälven möts. Och jag fortsätter norrut längs E75. Och här kommer jag till Saariselkä som är en stor turistort både sommar som vinter. Och nu är det dags för en kaffepaus, så jag svänger in på parkeringen här. Och då rullar jag igen genom Ivalo och vidare till Inari, eller Enare som det heter på svenska. Och här ska jag passa på att tanka, för jag vet inte om det finns mackar efter vägen norrut. Och jag lämnar E75 och tar av på väg 93 som går norrut. Ja, då kommer jag till norska gränsen. Och det verkar vara lugna pyckar i tullen. Ser helt dött ut. Och då är jag uppe på E6 som går hela vägen från Oslo till Kirkenes. Och jag gör en snabbis in till Kirkenes som har 3400 invånare. Och här ser allt ut som det gjorde för några år sedan. Och det mest intressanta i Kirkenes är om man kör bort till gränsen i Jakobsälven. Men jag får använda bilderna från min förra resa hit. För jag hinner inte köra hit idag. För jag måste vara hemma måndag kväll. Och det tar en hel dag att besöka gränsälven. Och gränsen Jakobsälv var en tidigare permanent året runt bebodd fiske- och jordbruksbygd. Och här står Oskar den andres kapell som färdigställdes 1869. Idag är området ett rekreationsområde var åkrar och ängsmarker hålls öppna från att växa igen. Och Norge har sin nordligaste garnison här på gränsen till Ryssland. Och här är gränsälven som smalast. Med bra tryck kan man kissa över på ryska sidan, men det är inte tillåtet.
Och söder om Kirkenäs, nära Svanvik, finns 3 länders hörnet där Norge, Finland och Ryssland möts. Och efter en snabbis i Kirkenäs är jag tillbaka på E6 och nu västerut. Och här hittar jag en parkering och så gör jag kväll för idag. Dagens färd har gått över bron i Övertorneå till Finland och vidare genom Rovaniemi, Sodankylä, Ivalo och Inari och hit till Kirkenäs. Och dagens körsträcka blev 660 kilometer. Och middagen avklarad och därefter blir det natti. Ny dag och dags för frukost. Och jag fortsätter västerut och här vägskälet till Enare, vägen jag kom hit igår. Och bron över Jocken och jag gör ett kort fotostopp. Och då rullar jag igen och kommer till en jättestor slättmark. Födesmyren är en 14 hektar stor myrmark och naturreservat med pals som påverkas av icke sammanhängande permafrost. Och vägen här går upp till det som kallas Pikkusuomi, alltså Lilla Finland, som ligger intill ishavet. Och vägen följer Barents hav och man ser små byar med några gårdar längs vägen. Och här i Varangerbotten delar sig vägen med E6 till vänster som går till Alta och Hammerfest. Och jag tar av till höger till Varangerhalvön som går till Vadsö och Vadö. Och nu kommer jag till Västra Jakobselva. Och jag vänder tillbaks en liten bit där jag såg en rastplats. Och jag parkerar in till Västra Jakobsälven som rinner genom Jakobselva samhället och ner i Varangerfjorden. Och här passade sig för en kaffepaus. Och muffins till kaffet smakar utsökt. God dagen. Ja, han är ute med hunden. Och Västra Jakobselva har cirka 500 invånare och en grundskola med 100 elever. Och samhället var tidigare en fiskeläge som tillhör Vadsö kommun. Och jag fortsätter över bron över älven med samma namn, Västra Jakobselva, som samhället. Och 17 kilometer längre bort kommer man till Vadsö som blev en stad 1833 och har idag cirka 4600 invånare.
jag svänger in i staden för att kratta grannbyns Roger som firar jämna år här. Ja, och man undrar ju hur fan har han kört vilse att han har hamnat i Vatsö. Ja. Ja, nej, det är inte kört vilse. Jag har varit här för 25 år sedan. Jaha. På Petter och Jo. Maria. Jo. Och vi har fiskat här förut. Och Ja, just det. med Göran Simo och Lennart Simo och det gänget. Benne Simo och Birre Löfbrott. Men de flesta är nedgrävda. Jo, just det. Jo, det är ju så. Jo. Vi har bara ett liv. Jo, och här firar han fyllde jämna, är det 40 eller 50? Han fyllde 60. Fyllde han 60? Ja, men det är bra. Jo, det låter bra. Jo, ja, bra, tack. När du spör... Och jag fortsätter igen efter ett kort stopp i Vadsö. Och här kommer jag till Skallälva, ett litet samhälle på andra sidan älven med samma namn. Skallälva grundades på 1860-talet av invandrare från Finland. Och orten är en av de få som inte brändes ner under tyska reträtten från Finnmark hösten 1944. Och vägen följer Varangerhalvöns östra sida längs med Barents hav. Och jag gör en liten sväng genom Kiberg som har cirka 200 invånare. Och där borta ser man Vardö som ligger på en ö ute i Barents hav. Och man tar sig till Vardö genom denna tunnel som är 2,9 kilometer lång och går 88 meter under havet. Och så dyker man upp ovan havsnivån igen och då är man i Vardö. Och jag kör en runda genom stan. Och Vardö fick stadsrättigheter 1789. Och Vardö är tillsammans med Hammerfest en av de äldsta städerna i Finnmark. Och Vardö har cirka 1700 invånare. Och bosättningen Vardöhus fästning uppfördes av kung Håkon Magnusson på 1300-talet. Och jag söker mig till en parkering för att inta lunchen. Vardö var centrum för en livlig gränshandel med Ryssland under 1800-talet. Den så kallade pomorhandeln. Och bak i staden ser man radarstationen Globus som officiellt spårar rymdskrot och gissningsvis för att hålla koll på grannen Ryssland. Och Vardö är den östligast belägna tätorten i Norge som ligger lite längre österut än Kirkenes. Och då lämnar jag Vardö och tar tunnel ut till fastlandet igen. Och jag tar av på vägen till flygplatsen för att fota tunneln som började byggas 1979 och invigdes 1983. Och jag fortsätter norrut genom stepp eller prärieliknande natur.
Och folk är ute för att plocka bär, troligen smultebär, vilket är hjorton på norska. Och jag fortsätter med Barents hav intill, som är en del av Norra ishavet. Ja, det är en speciell natur här med jättestora stenar som ser ut att ha ramlat ner från himlen. Och mellan de stora stenbumlingarna ser man fritidshus. Ja, det är en intressant väg med den speciella naturen. Och här har jag aldrig varit förut. Däremot har jag varit i Vardö innan tunneln byggdes. Då fick man ta färjan över. Naturen förändras igen och här måste jag göra ett fotostopp. Och man ser häftiga sten- och klippformationer i typ skiffersten. Monumentet är till minne för några soldater som stupat här när de försvarade Norge mot fascismen år 1943. Och efter ett tag kommer jag till orten Hamningsberg. Och Hamningsberg är ett avfolkat fiskeläge och som ligger längst ut på Varangerhalvön. Och idag finns ingen fast befolkning på orten. År 1900 var orten en av de största fiskelägen i östra Finnmark med omkring 250 invånare. Ja, här tar vägen slut. Orten utnyttjas idag av fritidsboende. Vägen är inte öppet vintertid, men platsen kan nås med snöskoter och med båt. Och monumentet är rest till minne för de räddningsinsatser våren 1894 som i orkanvindar räddade 36 fiskare ute på havet från en säker död. Ja, då är det bara att börja köra tillbaks och in på en parkering för att koka en kopp kaffe. Och lite dröna vier innan jag lämnar de häftiga vierna.
Och tillbaks på E6 igen. Och så kommer jag till Tanabro. Och nu måste jag tanka bilen och dieseln här i Tana går på 19,40 svenska kronor per liter. Och jag tar av på den norra Tanafjordsvägen västerut. Och det går även att köra södra vägen E6 genom Utsjoki och Karasjok till Laxälv. Klockan är snart 9:30, så det börjar vara dags att söka ett övernattningsställe. Och jag fortsätter genom Börselva och strax efter hittar jag ett ställe att övernatta på. Och till middag blir det Bullens varmkorv. Och dagens körning har gått från Kirkenäs västerut och upp till Vadsjö och Vadö. Och ner igen och vidare hit till strax utanför Börselva. Och dagens körsträcka blev 646 kilometer. Morgon igen och lite diskjobb innan jag drar vidare. Ja, då rullar jag igen och det är söndag morgon den 24 augusti. Och tillbaks på E6 genom Laxälv och vidare längs södra änden av Porsangerfjorden. Och här kommer jag till Olderfjord, där jag tar av till höger på E69 norrut. Ja, nu är jag kaffesugen, så det får bli en kort kaffepaus. Och efter kaffestoppet rullar jag vidare igen. Och här kommer ett område med häftiga sten- och klippformationer. Och vidare ner i Nordkaptunneln 212 meter under havet som är 6870 meter lång. Ja, då kommer jag till Honningsvåg. Ja, man måste ju ta en snabbis in i staden. Och Honningsvåg är Norges nordligaste stad och har cirka 2250 invånare. Och staden är centralort i Nordkapp kommun i Finnmark fylke. Och här står en av Hurtigrutens fartyg. Och Honningsvåg är utgångspunkten för vidare färd till Nordkapp. Och här finns en naturlig hamn dit drygt 100 kryssningsfartyg anländer sommartid.
Endast Geiranger och Bergen angörs av fler kryssningsfartyg än Honningsvåg. Och här finns även en träkyrka från 1885. En av få kyrkor i Finnmark som inte brändes ner under andra världskriget. Och jag fortsätter igen längs E69 norrut. Och vägen kryper högre och högre ut. Och från Honningsvåg är det 34 kilometer upp till Nordkap. Och Nordkaps kommun grundades 1860. Och vägen går genom ett kartlandskap varvat med mossa och gräsområden. Och när man kommer högre upp kommer man in i molnen. Och här är parkeringen där leden går bort till Knivsfjällodden som är Norges nordligaste punkt. Ja, då är jag framme i Nordkap och här tar vägen slut. Och parkeringsavgiften går på 110 svenska kronor. Och man får klä på sig för det är kallt och blåsigt. Och man får spänna åt mössan så den inte tar en flygtur. Ja, och Nordkap visar väl sitt rätta jag. Sikten är i stort sett obefintlig. Ja, det är nog så här de flesta får uppleva Nordkap. Och Nordkapudden är en 307 meter hög klippa som stupar brant ner i norra ishavet. Och Nordkap ligger där Atlanten och norra ishavet möts. Och norrut härifrån, mellan Nordkap och Nordpolen, finns endast Svalbard. Då vädret är klart ser man midnattssolen här från mitten maj till slutet juli. Och där har vi monumentet där alla ska fota sig framför Globen. Ja, man ser inte ens havet eller stupet ner. För så här såg det ut då jag var här år 2021. Här står Midnight Sun-monumentet med olika norska städers namn på tegelstenarna. Och där i dimman ser man hallen, Nordkaphallen, som färdigställdes 1988. Och här köper man inträdesbiljetter till hallen som går på 340 svenska kronor. Och givetvis finns det turistfällor i hallen, som den här souvenirbutiken.
Nordkaphallen ligger inne i berget, förutom butiken och restaurangen som ligger ovan mark. Och nedanför besökscentret finns museum och en sal med filmer från platsen. Och på skärmarna kan man se en film om jordens slutning som gör att vi har midnattssol här uppe i norr. Ja, då lämnar jag Nordkap och rullar söderut igen. Och ett kort fotostopp in till de häftiga klippformationerna. Tiden har slipat stenarna och format klipporna. Och jag fortsätter en bit igen för att söka mig en parkering för en kopp kaffe. Och här hittar jag ett lämpligt ställe för en fika. Ja, vädret kan jag då inte klaga på. Hittills har jag haft fint väder nästan hela tiden. Efter fikat rullar jag igen ner till E6 och jag tar av till höger som går till Alta och Hammerfest. Och E6 fortsätter söderut mot Alta. Och här ser man igen ett prärieliknande landskap med vidder så långt ögat ser. Ja, det är söndag kväll och här möter jag regnet. Och vägarna är också helt okej. Och här nere på lägre höjd möter man skogen. Ja, då kommer jag till Alta som har 15 800 invånare. Och Alta centrum har vuxit ihop till en långsträckt stad som är Finnmarksfylkes viktigaste utbildningscentrum. Jag rullar vidare genom Alta och över bron i Kåfjorden. Ja, det tar sin tid att köra i Norge då vägen slingrar runt fjordar och fjäll. Men man upplever vackra byer överallt. Det kvittar nästan vart man kör i Norge, så har man storslagen natur framför sig. Och vägen följer fjorden och över bron i Sörstraumen. Och vidare genom Oxfjord och i Storslätt hittade jag en parkering, för nu är det dags att göra kväll. Och dagens färd har gått norrut, upp till Nordkap, sedan tillbaks till E6 och söderut genom Alta hit till Storslätt.
Och dagens körsträcka blev 650 kilometer. Och nu är dags för middagen. Och det får bli makaroner och köttbullar. Och det är en fin parkering med varma toaletter och dusch. Och morgon igen och frukost innan jag drar vidare. Och idag är det molnigt, men ingen regn än så länge. Ja, då fortsätter jag söderut igen. Och det är måndag den 25 augusti idag. Och vägen följer längs Lyngenfjorden. Och här i Olderdalen kan man ta färjan över till Lyngseidet och vidare till Tromsø. Och jag fortsätter genom Skibotten och svänger av till E8 som går till Kilpisjärvi i Finland. Och framme vid gränskontrollen. Och då är jag i Finland. Och vidare genom Kilpisjärvi söderut. Och de långa raksträckorna innan man kommer till Karesuando. Och här tar jag bron över till svenska Karesuando för att tanka. För dieseln är billigare i Sverige. Och här finns en allehanda butik med en bensinmack. Och dieseln här går på 16,89 kronor per liter. Och jag korsar gränsen igen för att ta finska sidan hemåt, som är en snabbare väg än den på svenska sidan. Ja, det blev en snabbis på 4 dagar. 2517 kilometer totalt. Och dagens körsträcka från Storslätt hem är 563 kilometer.